Då kör vi en liten video här, min lägenhet här. Jag har bott här sedan 2013 ungefär. Flyttade jag in här och jag trivs väldigt bra här faktiskt. Nu ska vi se här. Här är så här kök då. Med inbyggnadszon och så här. Fint. Så här. Som spis. Jag tycker att det är bra att det är avskärmat här vid. Med den här då. Väggen. Eftersom på något sätt så blir det ju ändå att när man steker eller lagar mat så vill man gärna att det ska vara avskilt. Så att det inte blir matos i hela lägenheten. Visst, det kan bli lite matos ibland, men ja, kanske inte så mycket ändå, va? För att ja, så. Jag brukar ju kolla så här, så jag har inte sett någonting på tvn då. Alltså att det har blivit något flott och så att ja, nej, men det verkar funka bra. Jag tycker väldigt, väldigt mycket om att titta på filmer och lyssna på skivor. Och som just nu är inne då är ju det här med vinylskivor. Så att jag har ju en del gamla då skivor som jag sparat. Då har jag väl inga såna här direkta rariteter. Men å andra sidan så spelar ju inte det så stor roll. Och CD-skivor har jag ju också en hel del. Ja, jag fick CD redan väldigt tidigt, 83 faktiskt. Nej, 84 var det nog. Och ja, så det har ju blivit några skivor mellan åren så. Men alla är original i alla fall, för att jag tycker inte, visst man kan ladda ner och så, det kan man göra med filmer också. Men jag tycker inte om att göra det, så att därför så är det alltså original. Jag har några brända skivor, fast det är alltså sånt som jag lagt in från vinyl då. Jag har en sån här. Vinylspelare, sån här med USB-koppling. Så kopplar man in den där i datorn och sen så kan man liksom fixa då så att musiken kommer in där och då kan man antingen göra den till MP3 eller FLAC eller WAV eller ja, så. I alla fall, alltså man kan ändra mycket då, va? Så. Jag tycker om att läsa mycket också. Man har ju lite böcker och ja. Jag har mycket pärmar och sånt också. Jag kan ju, så, till exempel, ja, vad som helst. Och vi, här. Med isbjörnar i. Så har jag lite bilder här på isbjörnar. Så jag har skrivit ut en del och så. Isbjörnar tycker jag är jättehäftiga så, va? Så att därför har jag en del bilder med det. Ja, och sen så. Men jag har ju med annat också liksom. Så att det är ju inte bara isbjörn utan det är ju. Vargar har vi här i, tror jag. Jo. Ja, nu har vi med vargar där i. Ja. Sen så. Ja. Och sen har vi då rymlig toalett och så. Det finns då alltså så att man kan. Okej, jag är man. Det ser man på att locket alltid är öppet. Men i alla fall. Alltså man. Golvet är så här då. Så att. Liksom så. Så att man kan. Rulla in med rullstol. Och det finns också så här. Där då. Och en på den sidan också. Så att de kan alltså. Resa sig upp med hjälp av det då. Och man kan även sätta in larm. Om man behöver sånt. Och handdukstork har vi här också. Nice.
Tvättmaskin har jag tyvärr inte här, utan jag använder den gemensamma. Jag har ju haft maskin innan, men det kostade så mycket pengar att fixa in det här, så att därför så valde jag faktiskt att inte göra det. Och just nu så har jag läser jag den här boken, Lars Kepler, Stalker. En väldigt, väldigt, väldigt spännande bok måste jag säga. Ruggig också. Så ja, det var väl ett litet videoklipp här då från min lägenhet. Ja, jag hoppas att ni tyckte om klippet och så. Ja.